Erikar, nu är det som så här att jag är också ganska seriös med det här viktminskning och sånt här ju. Så jag har tagit efter ett par råd och kvarg. Det är många som säger att det där ska vara bra. Så då har jag blandat det här med lite bär och så här, så ska vi väl se hur gott det ser ut. Eller ja, det ser gott ut. Kolla. Så. Ungefär som mosad glass typ. Ja. Åh, det var surt. Bär, fan. Jävla vinbär alltså. Fy fan, vad äckligt. Fan ligger vinbär i sån där bärmix då, fy fan. Fan. Jag dör. Fan. Oh, jag ryser. Alltså jag ryser på B. Jag har gåshud, kolla. Det syns inte, nej. Nej, det har jag i alla fall. Hade jag haft några hår på benen så hade det stått rätt ut. Det ska gudarna veta. Annars ses vi imorgon. Jag hoppas du inte tänker för mycket på att det är stökigt, för att det ser ut som som vanligt. Men kvarg då alltså. Det är fan inte gott alltså, jävligt konstig konsistens. Vad fan är det? Vad är det här? Annars köpte jag något väldigt konstigt idag. Jag köpte en yoghurt som var karamell och smak. Tyckte jag låter väl lite spännande. Nej, det var det inte. Smaka spya. Ja, typ som detta. Fast ja, man kanske blir mätt på det eller någonting. Jag är svinhungrig. Jag har inte käkat sig lunch. Så jag har försökt sova också. Jag kan inte sova. Jag vet inte om jag är för pigg. Men samtidigt lite trött. Och så kan jag inte riktigt bestämma mig om jag ska sova eller inte. Och så, ja du vet. Jag vet inte, är det ens någon idé att kolla på den här? Hej då.